Vi ska höra med Magnus vad han upplevde bakom Verbeck. Vad ska du säga om den här hästen? Hur skulle du beskriva honom? Ja, men ganska stark, och det passar ju bra att det var rätt jämn fart och sådär, så tugga ner dem till slut. Ja, hur tänkte du liksom inledningsvis där? Ja, han tog något hjälpsteg direkt, så vi tog det väldigt, väldigt lugnt första 200-300, bara att han skulle gå felfritt helt enkelt. Och det gjorde han, sen fortsatte ju bättre ju längre lopp gick. Och sista sväng när ledaren galopperade, hade du redan då börjat känna och få upp något hopp? Ja, men det kändes bra i det läget, och ja, då kändes det faktiskt som att det här skulle kunna gå. Hur bra första seger skulle du säga att det var? Hur bra första seger skulle du säga att det här var? Nej, men det var bra. Det var nog inte helt tomt i mål. Men som sagt, han är kanske mer stark än snabb än så länge. Men så distansen, snabbheten kommer väl. Distansen passade? Ja, det var perfekt. Vi ska höra med Sandra. Kom. Vad hon säger om Verbeck som hade första årssegern för stallet. Ja, det stämmer. Jag har ju bara två starthästar, så att det är inte så lätt kanske. Ja, men det var väl härligt när den går här. Ja. Vad kan du berätta kring Verbeck då? Att han har ganska bra kapacitet och sådär, men han är fantastiskt duktig på att strula till sig för sig. Så att, på vilket vis? Ja, men han kan galoppera när som helst och så här, men det är rätt så bra styrka igen. Så att bara han får mogna till, så tror jag faktiskt att han har ganska mycket pengar att tjäna, hoppas jag. Ja, för styrka verkar han ha. Ja, men det har han. Mm. Så att, ja, vi får hoppas han utvecklas. Vad kände du där i sista sväng? Ja, jag tänkte bara Magnus håller i grejerna här, går det nog bra. Men det brukar han göra så. Han kan det här. Han kan det här, han är grym. Och du har tränat bra. Stort grattis. Tack så mycket.